Tänk dig att du skulle skapa en helt ny toalett. Var skulle du börja? Vi dök djupt ner i våra kunders krav. De sa entydigt, den måste vara enkel. Att installera, att använda, att rengöra. Vår lösning var att ta bort spolkanten. Rim Free. Ingen plats för smuts att gömma sig. Inga ställen som är svåra att rengöra. Så vad är haken? Det finns ingen. Den spolar ännu effektivare än konventionella toaletter. Hemligheten är ingen hemlighet. Åratal av hårt arbete ledde oss fram till en ny vattenfördelare i plast. Utformad tillsammans med den innovativa innerskålen blir spolningen ännu effektivare. Återfyllningen är både tystare och snabbare än någonsin. Och om du vill kan du enkelt ändra spolningen från 4,2 liter till 6,3 liter. Naturligtvis har toaletten både fresh WC och vår välkända glasyr IFU-Clean som gör porslinet ännu enklare att rengöra. Formgivningen har den danske designern Knut Holscher stått för. Enkla, rena linjer visar inte bara vårt skandinaviska arv. De gör också rengöringen enkel. Det här är ingen lyxig nischprodukt. Den finns i vårt standardsortiment. Den är för alla. Den är formad av Skandinavien.